Hej och välkommen ska du vara till en annorlunda film kanske. Som jag brukar säga, att alla filmer är ju annorlunda. Det är kallt idag. Vintern is coming. Det har varit snö och nu har snön gått bort igen. Vilket har varit bra, för nu ska jag göra någonting som många önskat att jag ska filma. Och det är att jag ska sätta på snökedjorna på grollen och schaktbladet. Vi får se hur mycket som blir filmat. Jag kommer nog inte prata så mycket för att det är nämligen kallt ute och det blåser lite, och pratar jag då ute så och andas när jag kommer, så här kan man väl kalla det då, för att alltså på något sätt liknelsen då. Merca 240 diesel med boggybiltrailer i Jönköpingsbackarna. Man önskar lite bättre flås, va? Och det är väl ungefär det som kommer hända när jag ska hålla på lite där ute sen. Och det är kallt. Jag får ju då jävligt dåligt med luft, va? Så att för er som tycker jag blarrar för mycket, det kan bli en bra film. Ja, det är inget att sitta här. 2 varma kokheta koppar kaffe har ju runnit ner i strupen nu, och jag, det är ju bara att bita och, som man brukar säga, det sura äpplet, och gå ut. Varje år så är det här med kedjorna, och förra året körde jag utan kedjor och det går bra. Men sen vet jag att det kommer en dag, det kanske kommer mycket snö, och jag har halkat ner med framhjul i diket, och där står jag och kommer inte upp för att jag inte har kedjor. Den dagen ska helst inte komma i år. Så att nu går vi ut och ser om vi kan väcka grollen som inte har gått på, det är över en månad, och sen ska vi se om vi kan göra en vinterredo. Och är det så att jag hittar några fel på den, eller vi ser några fel som är trasiga, så får vi köra in den här i värmen och se om vi kan laga det. Tills dess, stay tuned, som Hoffa Kaos en gång sa. Jag får dra upp jacka och sätta på mig de här fodrade vantarna. Lite små men bättre än ingenting. Jaha, lilla Ferguson, var snäll mot mig nu. Batteriet ska vi nog be till. Nu kan du starta, så ska vi dra på schaktbladet för dig här. Ja, där var det is. Spaken har frusit fast. Lådan har frusit fast. Nu så. Ja, vi får väl se då. Den brukar vara snäll. Vi har ju gjort ordningen här en gång med tändning och förgasarengöring och sådär. Och så dess har den varit så här snäll. Ja, jag skulle vilja säga att det är en jävla bra traktor.
Kanske en liten kalenderbild till jordbrukskalendern 2024. Jag satt han. Inte fläckfritt, men han är där. Lägger ur växeln. Och sen puttar jag fram traktorn. Försöker sikta här och vara beredd här när han kommer. Och det var jag. Och där är schaktbladet på. Ja, då var traktorn framkörd. Kedjorna ska släppas fram. Linus ska erkänna, han har tänkt lite dumt här. Och jag förstår, många bönder och många som tittar så kanske har lagt på mycket kedjor vet. Varför la jag inte på dem innan jag satte på schaktbladet? Ja, det är som jag brukar säga. Ibland så dansar ju truten hambo när hjärnan dansar vals. Och även handlingarna för Linus. Så då kör han på. Och nu stod traktorn där, jag tänkte det är smidigt. Så jag bara, ja, tänkte att nej men det här löser sig. Det löser sig ändå, men det är mycket smidigare att sätta på kedjor på mitt sätt när man inte har schaktbladet, för jag kör på kedjorna. Nu släpper jag fram kedjor och så får ni vara med på det här bakhjulet när jag monterar kedjor. Jag har länkkedjor och jag har skogskedjor, ringkedjor. Jag tycker länkkätting är bäst. Har man nya däck så här så kommer länkarna gå ner emellan. Men då får man ju elda på lite så går de ut igen. Det finns alltid olika sätt att sätta en kedja på. Med de här. Vilket håll ska det här vara åt? Jag vill lägga öppningen utåt och inte mot däcket. För jag har varit med om att den nöter i däcket. Hur de här ligger. Jag backar lika mycket här som jag kör framåt. Så det finns ingen... spelar ingen roll. Hej, hej. Hej, hej. Har jag växel lite? Nej. Och i med någon växel. Kopplingen hade frusit. Men vi provar. Vad har vi att förlora? Fortfarande inte riktigt bra där med slangarna. Det funkade ju bra. Men det är tajt här alltså.
Det kan jag inte slå i, men det är väldigt tajt. Så frågan är om vi ska flytta upp det här fästet igen. Där det satt, vi flyttade ju ner slangfästet. För då var ju slangarna, så fort bladet gick djupare än traktorn så hängde de i slangarna. Och nu trycker den på slangarna. Det har varit bra, men det är inte det bästa. Nu ska jag pusta lite och sen så ska jag ta den andra kedjan. Då är det färdigt nu. Och den här timmen, den tjänar man sen när man står där halvvägs i diket, kan jag säga. För då tar det jäklar inte en timme längre, då tar det ju flera år längre, tänkte jag säga. Men då tar det en halv dag som är förstörd. Och humöret. Det här gick bra. Den här kedjan är lite för lång. De är ju lika, men den här däcket är mer slitet, så den här länken blir över. Jag har provat att ta bort länken, men det blir för långt, så det bara hoppar. Så att jag brukar binda upp den med ett schackel. Det blir ett nytt schackel. Nej, med ett begagnat bättre, så ska jag säga. Ja, dubbdäcken är ju på fram. Jag pumpar där lite. Vi sätter inte på någon snöskopa nu, eller jag har ju snö och panelskopa, jag kör med samma. Och det är bara när jag puttar vallarna. Och jag får dra lite kort, för någon kanske är ny på den här Grolle-filmen. Det här är ju en Grolle, en ren bensinare som är lite special. För den har ju lite eget hydraulsystem. Det skvallrar ju om det här, rörerna skvallrar om det. Om man hissar upp huven, tänker jag säga, lyfter huven och tittar in, så ser ni två lock. Det främre locket är hydraulolja och det andra är bensin. Och det här är Linus som har skrivit upp vilken rem. Lastaren är hemmabyggd, den har inte parallellförning, men den är jäkligt stark. Man kan lyfta av den. Fråga mig inte hur jag vet det. Jag tror vi har svetsat den någon film, så svetsade jag den off cam, jag kommer inte ihåg. Jag har lagat den på en sida och den andra sidan har varit lagad. Det finns skopa, gafflar, kranarm till den och det funkar jättebra. Det är ju, ja, det är den fula ankungen kallar jag den. Men den absolut bästa traktor jag någonsin har haft. Men, så här ser den ut. Den är inte vacker, men den är bra. Och här ser ni hydrauler. Och det är ju lite kopplingar och grejer. Och så går det rör under hela, som går upp här bak. Och som ni ser, slangarna, ja, de är ju torra, men det här blir inte bra när man hissar fullt. Den kan aldrig knäcka av slangarna, men det kan ligga och nöta. Så antingen så får jag göra någonting åt det, flytta röret på något vis, eller så får jag ju bara då, ja, leva med det, sätta på något skydd där. Vi ska titta om alla lampor går. Jag tror det här är arbetsbelysning. Så vi börjar bakåt. Och ja, det är ju som hästskitare månskene. Det är inte mycket, men det räcker. Ibland har jag en sån här stark LED-pannlampa på mig när jag kör också. För det är bra när man tittar och man ska, ja, lite så. Och de där snygga. Det finns ju till och med en film. Det har ju så många filmer så jag kommer inte ihåg. Men det finns nog en film på när jag sätter dit det där lysna. I början av kanalen. Så, och här ska vara halvljus. Det finns ingen parkering på den här, det finns bara. Kolla. Och här lyser också. Jajamän. Finns det. Måste jag gå runt allting? Ja, det måste jag. Och där blinkar det. Och där blinkar det. Då kör vi andra. Jag blinkar ingenting. Jo, det gör det. Det är lite mer flash. Det är lite mer blixtar där. Konstigt. Men det kanske är en annan lampa. Eller så är den här frampaj. Den var paj. Ja, där får vi faktiskt fixa. Då kör jag till garaget. Och sen så tar vi en stjärnmejsel och kollar där i. För det är inte bra. Den ska fungera. Här nu, medan jag är här. Här är hydraulpumpen. Den är remdriven då. Ja, ser jag fin. Vilken puts där på den här. Oj. Nu vet jag inte om kameran hade dött när vi höll på här. Men jag har i alla fall fått den en trasig lampa och ska prova med en annan. Ja, nu hörde jag det lätt. Kolla. Så fint. De flesta människor tror jag mår bra av hela lysen, hela ljus, hela lysen, hela, ja, ni fattar.
Vilket håll passar han bäst då, tror ni? Ja, det är nog det där hållet. Ja, ibland är det lite knöligt. Även de här enkla uppgifterna kan vara svåra. Skruva i en skruv när man inte ser vad man gör. Kolla, vad bra det. Ja, det gick ju bra det här, hörni. Än så länge har det gjort. Det blinkar ju där också. Ja, så fint så. Jag ska se lite nu, jag ska lossa där. Och så ska jag se om jag kan flytta de här slangurslingarna. Se om jag kan få det att bli lite bättre där. Kanske bara flytta upp det någon sekin eller vad man ska säga. Men jag tittar lite på det här off-cam, för kameran måste ladda nu. Nu är det mycket bättre. Det är det ni kan se där, men jag hoppas det. Nu ligger de helt fritt här. Så nu tänkte jag sänka, så ska vi se hur det ser ut då. Jag använder mig av skruven till skärmen istället. Det räcker nog med en skruv. Så nu sänker vi och ser hur spända blir slangarna då. Ja, de är lite spända, det är de. Men nej, den här är inte spända ett dugg. Den där är ju lite... De sitter och olika. Jag tror det där blir bra, hörrni. Då var grollen klar för en vintersäsong igen. Ja, spara er, ilskan och sätt på kedjorna innan om ni ska köra. Som sagt, jag har visat det för att går att ploga utan kedjor. Ja, det går absolut att göra det. Men som sagt, rätt som det är så ska du ner någonstans och böka och då kör du fast. Men kör du på plan mark så, ja, då funkar det. Jag har i alla fall beslutat att jag ska sätta på kedjorna och nu är de på. Men jag har också fått frågan om skruvdubb i bakhjulen. Jag vet inte, alltså det går ju jättebra utan kedjor också. Men så jag kan tänka mig att skruvdubb är ett bra komplement. Dock vet jag inte hur det blir på sommaren. På den här ska inte spela någon roll. Jag lyfter in lite saker här och den går ju aldrig liksom någon vägsträcka. Eller det är ju... Ja, jag plogar ju bara och lyfter av pallar på hand och magen och såna här grejer. Så att, då tror jag kanske skruvdubben kan sitta i. Det kan någon kommentera, tycker jag, som har skruvdubb på sin Grolle eller på sin Volvo-traktor eller någonting, om det är att föredra. Nu är i alla fall kedjorna på, som många har önskat att få se det också. Tack för att titta, hoppas du gillar det. Vi hörs och syns, kanske i en plogfilm. Ajöken!